Att jag hittade den här bilen var ju av en ren händelse. Den har ju funnits sedan 85. Det är en Monark Senior som jag länge har gått och letat efter och försökt att få tag på en. Den här brukar vara så jädra svår. Ja, där får jag nog putta. Det var la konstigt. Han startar ju alltid. Jag vet vad felet är. Skit mellan sadeln. Ja. Hallå, hallå. Hallå Douglas. Hur är läget? Det är alla tides. Solen skiner och mopparna är ute. Hör du mycket mopeder du dragit fram här? Ja, man får väl se så att allt är i ordning inför sommaren när vi ser ut att åka. Så det är lite förberedelse och iordningställande i sista minuten. Men det är väl som det ska vara. Ja, det är gott om tid. Det är ju bara mars sen. Ja. Så det är premiärturen var förra helgen. Alltså, ni har åkt redan? Ja, så det funkar. Gör det. Sen är det lite finjustering. En del som ligger efter lite, men det löser sig. Men du, vad händer här då? Det är massor med folk här idag. Ja, vi har en liten moppe, mekadag. Mm. Vi brukar samlas här nere hemma. Och det plockas ihop och det renoveras motorer och det justeras och grejas lite. Så det brukar vara en liten samlingsplats. Så det är trevligt. Ja, mycket roligt folk här. Ja, det är det. Det är alla åldrar. Det är från den minsta lilla till, ja, den är nästan äldsta nu, men det är skoj. Grabbarna är här och deras kompisar och mina kompisar. Så det är skoj. Mm. Det är skoj. Men du, Gilera? Ja, det är en liten gammal synd. Jag hade det när jag var 15, för 40 år sedan drygt. Och sen var det min största grabb. Hade sett bilder på de här då, så då blev det den orangea där som han köpte när han var 15. Och sen kom min yngsta grabb och köpte den blå. Och sen åkte jag på den röda där då. Så nu har vi varsin och åker på. Fina åkarmopeder. Sen är de lite viktjusterade. Man blir ju inte mindre med åren. Men ja, så, nej, men de funkar bra. Och det är kul. Man kan ha ett gemensamt intresse. När man satte sig på den första gången så var det ju som man var 15. I varje fall i huvudet. Men, och sen är vi ute på de här mopperallyna och åker, vi håller ihop. Mm. Vi brukar utgå härifrån och vi brukar vara ett gäng som åker. Nej, då brukar vi samlas och sen efteråt så kan det bli lite käk och lite annat roligt när vi kommer hem. Så det är skoj. Det blir en gemenskap och sen får man ju vara med de yngre grabbarna. Det är ju skoj när man är gammal gubbe själv. Så det är jätteroligt. Den här brukar vara så jädra svår. Ja, där får jag nog putta. Kan vara soppatorsk. Mopederna är vinteride fortfarande. Ja, och jag med verkar det som. Jag gillar parkeringen. Ja, den var hyfsad.
Jag hittade ingen ruta så det fick bli där istället. Det var ju fullt med massa annat tysk skrot jämte. Ja, det är praktiskt, nu bara backa lite. Vad är det här för någonting? Det här är en grön farkost. Gammal Jeep, 72, eller AMC Jeep som de hette, CE5, som är lite modifierat. I en stil som går 90-tal kan man väl säga, med det som var ballt på den tiden. Den bytte jag till mig uppe på Aneby för några år sedan. Av en kille som ville ha en bil som jag hade och som jag inte ville ha, så jag ville ha den här. Så då blev det affär på det. Så. Det var fräsiga fälgar. Ja, gamla Tunaverken, föregångare till JP-fälg. Förmodligen slutet 70-tal eller tidigt 80 någonstans. Det är AMC 360 V8, 5,9 liter då. Runt en 300 hästar original från en 70 Javelin SST ska det vara. Med lite roliga toppar, och headers och kam och insprutning och sånt där. Och bakom är fyrväxlad T18, rätt så vanlig jeeplåda med riktigt låg etta då. Och sen är det en Dana 20 fördelningslåda efter det. Och axlar från IH Scout, Dana 44. Tryckluftsdiffar då från ARB, både fram och bak. Och lite andra större hjul som synes. Så det funkar riktigt bra faktiskt. Det är lite hjulastarvarning när man kör på vägen. Man får köra lite fortare så funkar det. Det var väldigt fin på insidan. Ja, det är lite ombonat där också. Men lite stolar är väl Cobor GT, det är ju rätt så fina stolar från den tiden. Det var väl det som blev något annat sen, som brukar vara rätt så dyra. Så det är riktigt bekväm att åka i så sätt faktiskt. Sitter gott och ser ju allting luftigt och fint. Slipper svettas. Instrumenter, ja. Där rev jag ut brädan för förra vintern och rensade upp lite el och gamla mätare och sånt där tråkigt. Så det blev lite nytt där i med lite, så man ser vad som händer. Temperaturer på allting och lite lufttryck och sånt där. Jag satte i 6 nya mätare och en var ju tankmätare för det hade jag ingen innan. Det är väl mest ångest med den för den är ju alltid nere på botten någonstans. Sen är det bara en 40 liters fuel så det är ångest ganska ofta om man säger så. Men ändå runt 1,5 liter milen med de grejerna, det måste vara rätt vettigt. Då ligger man lätt och krosar en 90-100 om man vill. Det värvar liksom ingenting. Framförallt är det besiktat och reggat som det står med alla grejer och ombyggnader och sånt där. Så det är ganska viktigt. Slipper man det tjafsen. Du har en annan väldigt fräsig moped här. Ja. Eller 2 mopeder kan man säga. Ja, det blir ju 2 mopeder i en. Det är en Monark Senior som jag länge har gått och letat efter och försökt att få tag på en. Och det fick jag för några år sedan. Och då ville jag hotta till den lite. Lite andra hjul och lite annan motor och lite andra fälgar och lacka den lite snyggt. Och sen hade jag en Monarped innan som min pappa hade tagit ut 1959. När han hade cykelverkstad tog han ut en sån där och den körde brorsan och jag sönder med åren och sen har jag gjort i ordning den igen då. Och sen tyckte jag den passade bra ihop så jag byggde en släpkärra till den. Så det, ja, vad man ska ha det till det vet jag inte men det var roligt att göra det. Så det blev ganska bra faktiskt. Den var på Elmia för 2 år sedan blir det väl nu. Så det var lite roligt att ställa ut. Ja, den var ju grön och vit var den från början. Ja, den var ju ganska lösen, eller dåligt skick som det heter på svenska. Mycket fattades, den var bugglig. Den här mittenplåten här under pakethållaren var ju ingen pakethållare på en del och det hade nog inte varit på den här utan den var ju söndersutten och hoppat på. Skärmarna var ju väldigt dåliga, rostiga, hål i. De körde ju med dem på vintern och det rostade och så där har vi ju fått löda ihop för de var spruckna och trasiga. Så jag har haft en kille som är väldigt duktig på plåt, Torbjörn Johansson. Tobbe kallas här i byn, som har hjälpt mig att rikta skärmar och en del plåtar då. Det är ju tunnplåt så det är väldigt viktigt hur man riktar och så här då, det är ju inte min grej. Jag tycker det är roligt att måla och lite sådana grejer, lite små fix. Och den här saknades helt och hållet. Hittade jag en till en nyare Monark då, Senior, som inte var riktigt likadan i utförandet då så den fick jag modifiera och sen lyse och allt sånt här saknades.
Den här saknades och den ville jag ju ha i mässing. Så det matchade de här guldlinjerna och sen mässingspinnarna på kåpan där och sen där bak sitter också en mässinggrej. Den här gjorde en vän utanför byn här, Karl-Arne, filade ut den här i en massiv mässingbit. Så de är ju kromade i regel på de här extra ljusen. Hade en kompis till mina grabbar, hade suttit på hans Amazon, det tyckte jag var synd, de passade mycket bättre här. Det här är ju våran vän Sven Billred som har hjälpt till och gjort en tank i aluminium. Detta är ju en VVS-grunka som han har gjort, putsat och lättrat och fått på gänge på den där aluminiumstosen där då. Så det här är ju jättehäftigt. Det blir ju jättebra. Ja, nu hade vi gjort den här klar då. Med allt vad det innebar då så hade jag ju den här monapeden ståendes. När vi satt här i soffan en kväll att fasen det vore kul att ha med den också. Så då satte vi dragkrok på senioren. Och sen började vi spana på en släpkärra som vi skulle kunna ställa monapeden på då efter. Och då har jag Jeep-John som kompis och vän. Vi började spåna, rita på golvet hur vi skulle kunna tänka oss att göra en släpkärra. Dagen efter kom John med en modell han hade 3D-printat. Kanske så här skulle den se ut. Kunde vara något att ställa mopeden här i. Och ja, tyckte vi. Då åkte vi och köpte en bunt rör och började snida på. Och då blev det ju den här släpkärran då. Och sen med tiden så kom vi på att vi skulle ha skärmar på släpkärran. Och John har ju en 3D-printer. Så då 3D-printade vi skärmarna till den också. Han läste av på senioren då hur de såg ut. Och sen på något tekniskt sätt i datorn så fick man dem lite smalare och lite annan rundning på. Och så printade vi ut skärmar till släpkärran. Så de skulle se likadana ut. Och 3D-printat har han ju även gjort till senioren. Jag kunde ju inte ha de hjulen som var på. Jag ville ju ha lite bredare. Och då köpte jag 2 fälgbanor till en Suzuki Intruder som är 120 mm breda. Och sen skulle vi ha ett nav till det. Och då kopplade vi in John igen. 3D-printade han ett nav och sen köpte vi ekra. Och sen satte vi ihop det då, för det är mycket smidigare att 3D-printa ett sånt här än att svarva ett i aluminium. Och sen testade vi så det fungerade och sen, ja, sen svarvade han naven i aluminium då. Så vi fick till det med fälgarna då. Så det är lite pyssel. Och även den här 3D-printningen då går ju att göra mycket. Min grabb håller på med en syndapp som mätarhuset var trasigt. Då mätte han ut. Så här brukar de se ut, de här mätarhusen till syndapperna. De spricker, man drar åt skruvarna för hårt. Då läste han av det här, jag vet inte riktigt hur det fungerar. Men här är ett nytt 3D-printat hus som ser exakt likadant ut. Så det har jag satt ihop nu. Då gör han ju det på detta viset då. Ser de ut när de är printade. Och sen får man slipa och måla lite på dem. Så blir det här resultatet. Och det ser man ingen skillnad på. Ser nästan bättre ut än nytt. Och här har vi ju modifierat lite då. Kan man trimma så gör man bara för det är roligt. Här sitter ju en Puchlo cylinder och en Falkman-topp. Sen sitter det en Rito-vev och elektronisk tändning. Den är väl nästan för trimmad för att vara funktionell. Det blev nästan lite för mycket, men det var bara för det var roligt. Detta är en 2-växlad motor, så jag har köpt en 3-växlad motor som jag ska renovera och kanske inte ha så trimmad som denna är. Så man vet att det funkar och så. Sen är det ju hydrauliska bromsar till go-kart-axeln här bak då. Sen är det skivbroms bak. Och det har ju varit lite pyssel med det. Från början så drev den på båda hjulen där bak. Det var ju stel axel då. Men det märkte vi ganska snart. Det gick ju ganska bra att köra bara med moppen. Men när man hängde på kärran och man skulle svänga runt så blev det lite stökigt när det drev på båda. Så det hjälpte John igen mig och kapa av axeln och sätta dit lager då. Så nu driver den bara på ett hjul där bak igen. Så nu är det enklare att köra.
Agnes cykel och motor. Ja, min pappa hade cykel- och mopedverkstad i Eknässjön på 50-talet. Och då hade han den här loggan som vi hittade. Den finns även på väggen där uppe, det originalskylten som han hade vid sin butik. Och öppet-skylten där han hade öppet. Och det var ju då han tog ut den här monapeden. När han la ner det då i slutet på 50-talet. Så jag har hittat de här. Så tyckte det var kul att sätta upp det. Agnes cykel och motor. Prislista då. Diverse mopedreparationer. Brytarsats med montering 10 kronor. Oj då. Montering av tändspoler 7,50. Ringlagning 3,50. Skidvalla. Jag tror aldrig far har stått på ett par skidor, men vallade skidor gjorde han tydligen. Ja, 5 kronor vallning av skidor. Det är en liten rolig episod. Den luckan där bak fattades. Verktygslådsluckan hittade jag faktiskt på Marketplace. Det var en gubbe som annonserade ut lite grejer. Och då var det bland annat pakethållaren och luckan. Och luckan tycker jag var så häftig så den har jag inte målat om. Säkerligen målad någon gång på 50-60-talet. Rymden var ju mystiskt. Så den har jag bara klarlackat över för att bevara det här då. Så det är lite skoj. Köpa på sig lite olika grejer. Väskan hittade jag på Tradera, det tycker jag blev ganska perfekt. Det är nog 30 år sedan jag renoverade den och sen stod den bara för den var så jädra slö. En av mina grabbar som tyckte att det var synd att den bara stod. Då blev det en puschlo på den också, en Falkman-topp. Så nu går nakarna även en gammal gubbe. Så nu använder vi den. Och där har vi gjort även sadlarna då. De här gjorde vi likadana på Senioren och Monapeden. Det är ju Palles möbelverkstad här i Vetlanda som har gjort de här. Så tycker jag det blir lite häftigt att de är likadana. Den här kärran är gjord av vattenledningsrör. De här då är ju 90 graders böja som man har. Och den här kärran satte vi ihop en lördagkväll. Vi var ett jädra gäng här som tyckte det var roligt att svetsa och greja och dona. Så då åt vi gott och drack gott en kväll. En söndagmorgon fick vi svetsa om det för jag vet inte hur det blev riktigt. Men kul hade vi. Men det blev en kärra. Och sen sitter de här järnen här då som vi har satt plåtarna i. Det var väl de som hamnade på lite olika håll invändigt här. Det är aluminiumplåt är det. Som är kränkt runt då. Sen få till det där och få till rätt axelavstånd ifrån kärran här emellan då. Sen stuket tycker jag vi fick till rätt bra också. Lutningen på den lutar i ett. Moppen lutar ju lite bakåt och sen tar den vid och så bak blev det inte så högt att lasta då. Men det är inte så tungt att lasta ändå, men själva stuket blir rätt bra. Vad är det här för någonting? Ja du, det är ett amatörbyggt fordon som jag köpte, ett påbörjat projekt av en herre som tyvärr inte finns med oss längre nu. Jag köpte den 06 var det. Att jag hittade den här bilen var ju av en ren händelse. Den har ju funnits sedan 85 i mina tankar. Jag såg den börja byggas då hos Lars-Göran. Och sen 2005-2006 var jag hos Lasse i ett annat ärende. Vi skulle måla en Cadillac. Och så skulle jag åka dit med lite färgprov. Jag höll ju på med färg på den tiden. Så då skulle jag åka dit med lite färgprov och då frågade jag Lasse vad tjuven hade gjort av det där vedtalbygget. Och Lasse satt där på sin stol i garaget och ja, han står här ute, sa han, det har inte blivit mer med den. Nej. Och så om vi inte kunde gå och titta på den, ja det kunde vi då. Gick vi och kikade och då var han ju mer, såg man ju formerna på den. Och sa till Lasse, fan, så du inte säljer den där till mig så gör jag en färdig. Det var han inte så sugen på just då. Den skulle ju stå där, för det hade han ju gjort. Men sen kom jag dit och skulle hämta proverna. Då hade Lasse tänkt, ja, du får köpa bilen av mig, sa han. Och du får ge det här priset, sa han. Men då får du lova att du gör en färdig och aldrig säljer den. Att du inte köper den bara för att tjäna pengar.
Och det lovade jag Lasse, så det föll gräva ner mig igen. Men då blev det 2006 köpte jag den. Då var den ju det skicket. Det var ju grovgjuten kaross med allt möjligt. Så man tänkte att så ska jag göra. Och det mesta har jag gjort. Så kom den till min ägo. Och sen hade jag den på Elmia 07. Det var ganska mycket jobb den vintern. Men då var det den gamla motorn i och bakänden var inte omgjord och inte framänden heller. Utan jag hade bara fått ihop den som jag, lite hafsigt. Men det räckte till att få första pris i sportbilsklassen. Det står på hyllan där. Jag tror det var 07. Ja, den fick jag då. Första pris, Sportscar 2007. Så något kul hade vi gjort. Och då var ju även Lars-Göran med då också. Det tyckte han var jättekul att den hade kommit så långt. Det är ju glasfiber. Gjutet för hand, och när man tittar på hur karossen är konstruerad så är det faktiskt ganska vackert gjort. Det här är ju plåt. Det är Citroën CX. Dörrarna ut hit är ju Citroën CX. Och stolpen och den stolpen och ut här för att få sittbrunn och rutan. Och sen är ju detta plåt. Så det är ju Citroënens bit inne här. Det är ju för att få låset. Och detta då Citroënen. Och sen är det ju utbyggt då, breddat. Så det ska passa ihop med karossen då. Ja, vi kan öppna och titta på motorn kan vi göra. Men starta den går tyvärr inte att göra nu för kylan har stått och sprungit läck. Så jag ska göra en ny kylare till den. Det är konstigt att det kan gå sönder när det bara står, men det har det faktiskt gjort. Ja, det satt en Jaguar-motor i, fast det var en förgasarmotor. En gammal tidig. Det satt 4 förgasare på, det gick ju inte få den här gamla motorn till att gå. Så jag köpte mig en motor. Den här tror jag har gått 8000 mil, så jag har inte öppnat motorn. Så den satt i en Jaguar XJS som hade brunnit i baken. Så motorn var ju korrekt, men bilen var ju uppbrunnen där bak. Så motorn var i jättebra skick. Så där har jag målat och snitsat till lite och ändrat tändningen. Det sitter 2 stycken 6-pack tändspolar, så är det ju ingen fördelare på. Och sen sitter det ett DTA insprut på den. Renault växellåda, Renault 30. Och sen är det hubbarna ute vid hjulen är BMW. Jag tror det var 3,0. Och sen är de ju ihopsatta med Jaguars drivaxlar då som är kortare. Och Jaguarens undre bärarmar då. Hjulen var ju mycket mindre. Det var 15 tum sådana här Revolution-fälgar, men jag tyckte jag ville ha lite större. Så det är 10 tum från början och sen är de breddade 3,5 tum inåt fälgarna. Så det är 335, 30, 18 på. Och det fyller ut, de ser ju nästan små ut de också. Lite sådana grejer man har pillat med. Men det är en himla rolig bil. Jag har inte kört med den nu på 11 år. Oj. Det har varit lite andra projekt emellan. Du hade ju grabbens BMW som vi byggde nu under denna tiden. För några år sedan. Ja, och A-traktorer och EPA-traktorer och moppar och sånt där. Det kommer lite emellan. Det har jag sagt några år nu att nu är det nära. Men det vore kul att få ut den igen. Jag har varit ute på lite små svängar. Så som man ser att det fungerar. Men jag har inte besiktat den. Det är 10 år nu. Så det ska väl göras kanske nästa år. Ja, effekten på motorn det är ju en Jaguar 5,3 V12. Den ligger original på 285 hästkrafter. Och bilen väger väl strax över 1100 kilo. Så det puttar på ganska bra. Gör det. Och sen är den ju optimerad med det här eftermarknadssprutet då. Så jag vet inte vad det är för effekt i den riktigt. Jag kommer inte ihåg det. Det är några år sedan vi mappade den. Men det ligger väl runt 300 hästar skulle jag tro. Det är ju extraktorgrenrör på den då och sen slutrören är ju 5-tums rör för att få det till att se lite mastigt ut här bak. Ganska gott sound i den. Och nu sitter det insatser i här vid men det går ju pilla bort om man vill.
Man vill ha det till att låta riktigt mysigt. Ändå så låter han inte extremt högt. Att han går så väl V12 så är det ju inget öronbedövande ljud utan förrän du varvar ur den då. Spartanskt plåtgolv, BMW 3-serie instrumentbräda, Alfa Romeo, rattstång och sen datorn där, då har man ju där man har på en läsplatta idag, där fick man ha en dator på den tiden. Rätt häftig miljö. Hur är den att köra då? Ja, den är som en go-kart. Det är riktigt kul. Du sitter ju precis knappt en decimeter ovanför backen. Och det skramlar och det vibrerar och det är precis som det ska vara en racerbil. Han är ju 2 meter bred emellan skärm. Här bak är han ju 2 meter bred och strax över 1 meter hög upp hit. Så den är ju ganska bred och låg. Så den är ju ganska mastig att möta ute på vägen. Den är ju uppgjuten med träpinnar och frigolit och tidningspapper och tapetklister. Gjort formen, så det finns ju ingen plugg till den. Så den är ju formad som man ville att den skulle se ut då. Och sen här framme har vi gjutit in en DAF, lastbilsstödfångare och vänt den upp och ner. Så att man fick det här givet då. Och sen gjutit in den i karossen. Och sen har jag flyttat fram kylan. Lagt den här framme, den satt bak innan. Så nu fungerar den något bättre men inte riktigt bra ändå. Jag ska skära om den här igen. Så att man får ner denna kanten ner hit. Så att jag blir av med luften. Nu får jag ju in luft här framme. Och så går igenom kylan. Och så fastnar luften här när man kör fort då. Så det här ska jag göra om igen. Och sen lamporna är ju eftermarknads. Det är ju Hellas eftermarknadsljus som brukar sitta på husbilar och dylikt. Så är ju blinkers och positionsljus och hel- och halvljus. Och här under sitter batteri och elcentral och batteri och vattenpump och bromsar och kopplingscylinder ligger ju här ute. Så det blir ju någon ny konstruktion på det framöver. När man gör en sån här grej så gör man ju på det enklaste viset. Men sen när man går ner och tittar hur det är gjort här, då går man in och så gör man som en avsats och får till det här. Därför så ser han ju inte så där visst är han hemmasnickad, men sådana här små detaljer som gör att det smälter in och ser ganska stiligt ut tycker jag. Att det går inte bara rakt ner och runt utan det är nedlagt lite arbete. Ja, de här gjorde jag ju, jag satt ju ett här, hade Lasse satt ett från en vas lada eller någonting. Och det var ju säkert det, allt efter tycke och smak, men det här tycker jag blir lite häftigt. Det är ju Hellas eftermarknadslampor då. Som jag göt rör här då och så försänkte in i karossen. Så det här blir rätt häftigt. Lite Corvette, Koenigsegg, Ultima, lite den stilen. Det tycker jag blir häftigt. Den här ska ju sitta på bagageluckan. Den pryder sin plats där bak. Det är därför det är så fula skruvar här. Hör du vilka roliga grejer? Ja, lite skoj är det. Men vi får väl ta ut den här till sommaren. Det börjar snart bli moppetider. Jajamän. Då får du komma hit, då brukar vi utgå härifrån. Så kanske vi kan planera och starta upp den. I ett senare tillfälle när det blir varmt och skönt. Nu är det ju mörkt ute. Och så har du lite tid att fixa kylar också. Ja, det måste jag ju göra. Så det får vi ta framåt sommaren. Det låter som en jättebra plan. Så åka lite moped och lyssna på V12. Ja. Får vi säga på återseende då. Det får vi göra, Douglas. Hej på dig. Ha det gött!